Vad ska vi göra i påsk? Vi ska åka på en minisemester med Ekerölinjen. Vi tar som vanligt bussen. Jättesmidigt. Och ingen behöver köra. Ingen behöver köra. Det första vi gör när vi är på båten är att shoppa massor med godsaker. Massor med godsaker och lite till. Och sen blir det ju stora påskbordet. Suverän mat. Det är så mycket att välja på om man blir så mätt. Efter det börjar man ju faktiskt pusta ut en del. Nej, men vi brukar ju ta en sväng om där. Nej, bättre påskresa får man leta efter. Vi tar Ekerö.